Det är med glädje jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna. Roligt att se så här många. Och särskilt välkommen vill jag säga till Margareta Wildgrube från samfundet Folkhälsan. Det är med anledning av att Folkhälsan fyllde senaste år 80 år som vi nu ikväll håller denna fest. Och nu är det kanske ganska många som funderar folkhälsan. Vad är folkhälsan riktigt? Då skulle jag kort vilja säga så här att folkhälsan vill att alla ska må bra. Ända från spädbarn till ålderdomen. Ända från vaggan till graven. Och då finns det nog många saker som folkhälsan kan göra. Jag ska nu kort, jag lovar alldeles kort, nämna något lite vad folkhälsan har gjort förr. Och bara riktigt lite vad vi gör idag. Det var ju Jakobstads födde Ossian Sjöman som grundade folkhälsan 1921. Men redan 1922 så fick Larsmoborna del av folkhälsans tjänster. Då anställdes Agnes Luther, den första hälsosystern i nejden. Och hon höll kurser i spädbarnsvård och hon gjorde hembesök och hon hade hygiengranskningar. Det här hygiengranskningar tror jag var ganska spännande, för jag tror hon tittade på om fötterna var rena och öronen, och så för barnen var det säkert riktigt spännande här hygiengranskningarna. Och sen så informerade hon om olika saker. Och det förvånar mig att redan på 1922 så informerar hon om det är bra att jumpa. Gymnastik är bra. Och efter Agnes Luther så kom Larsmos egen hälsosyster Vera Eriksson. Och Vera Eriksson, hon gjorde nog ganska mycket lika som Agnes Luther gjorde. Men hon började tänka också att nu skulle det vara bra om Larsmo skulle få en egen folkhälsoförening. Så 1934 så bildades en egen folkhälsoförening här i Larsmo. Då var det på initiativtagare var då hälsosyster Vera Eriksson. Och många saker som folkhälsan har gjort har sedan kommunen övertagit. Och det var också folkhälsans plan. Bland annat moderskaps- och rådgivningsbyrån som var i folkhälsans regi ända till 1945. Men då tog kommunen över den. Nu ska jag kort bara nämna några årtal och några saker som folkhälsan börjar med. På 34 så börjar man med sommarkoloniverksamhet för klena barn. På 35 så började man med tandvård i skolorna. På 36 så började man med skolstädning. Och det står i historiken att det var på uppmaning från folkhälsan. Och 36 så började man med de första simskolorna här i Larsmo. Och otaliga upplysningsfester har ordnats i Larsmo. På 67 så var den första kampanjen mot tobaksrökning. På 71 så började man med färdtjänst som sedan kommunen övertog. På 74 hade man den första trafikinformationen. På 81 så började man med föräldragymnastik. På 90-talet så startade vi en friskvårdscentral som tyvärr inte är i funktion idag. För vi söker lämplig lokal och det har vi inte nu. Idag har vi babyrytmik också. Som ni märker så är många av den här verksamheten som fanns förr så finns nog kvar än idag. Men idag är vår förenings främsta uppgift nog simskolorna. Nu har vi andra aktiviteter också som ni alltid mellanåt märker. Vi är glada för tips och idéer och behov som ni framför åt oss. Det finns och har funnits många eldsjälar som har arbetat och känt varmt för folkhälsans verksamhet i Larsmo. Ni är många här ikväll och ni är många som stöder oss.
Men med risk för att jag skulle glömma bort någon som nämner jag nu inga namn. Men ta nu till er mitt varma tack. Jag ska nämna vem som är med i styrelsen idag. Det är jag som är ordförande, Elisabeth Holgers. Gerd Rosenberg är sekreterare. Medlemmar är Helena Niemile, Majlin Enlund, Susanne Kackor, Vivian Salo, Eivor Ström, Eva Nyfelt, Marina Varg, Carola Finnes. Det finns både medlemmar och suppleanter, men vi är alla arbetande medlemmar. Vi har ingen skillnad på suppleanter och medlemmar. Och det är vi glada för att vi behövs alla inom styrelsen. Och så har vi Sven Fagerholm som är kassör utom styrelsen. Och jag försöker räkna, när jag förberedde det här, så försöker jag räkna hur många år har Sven riktigt varit med i folkhälsan. För han är med, han är aktiv med ännu idag. Och jag tror att han har varit aktiv i 53 år i föreningen Folkhälsan i Larsmo. Och det är nog värt ett jättestort tack. Hörni, nu ska jag sluta. Än en gång hjärtligt välkomna allihop. Nu ska vi få lyssna till Mari Kojola som sjunger Har en dröm. Och efter Marys sång så ger vi ordet åt Margareta Wildgruppe. Skapa fred.
Posten, en massa post nu igen, Ostian. Här är ett brev från Harry Federley, hör du? Han vill säkert konsultera dig i någon genetisk fråga. Och så kommer här ett brev, det är från Riddarhuset. Och så är det en massa tidningar förstås. Och så här vet från Finska vetenskapssocieteten. Är du medlem där ännu? Och så kommer det från Robert Tigerstedt. Det är intressant. Han vill säkert veta din åsikt i alkoholfrågan. Och Finska läkaresällskapet, där har du varit ordförande, men är du faktiskt kvar där också? Och så har vi ett brev som jag känner igen handstilen på. Det är daterat i Vasa. Stilen är så där framåtlutad och energisk, lättläst, kanske lite kantig. Och här står professor, högt ärade, herr Ossian Schoman. Det kommer från Rakel Edgren. Hör ni utan mikrofon annars? Eller vill ni att det tar mikrofon? Ja, så här kunde det ha gått till i det schomanska hemmet. Sent i september 1921. Den här damen i den här stora hatten, det var Betsy Schoman. Hon var hustru till Ossian Schoman, som var folkhälsans första ordförande och grundare. Den här kvällen i september, när Betsy kommer in med posten till Ossian, så är Ossian själv lite orolig för sin hälsa. Han är läkare och han är genetiker och han känner vissa symptom som får honom att misstänka att han kanske bär på den sjukdom som har fört hans far och hans bröder i en för tidig grav. Betsy är också lite orolig för Ossian. Hon ber honom gång på gång ta det lite lugnt. Lägg lite ner på varven nu, vila dig en liten smula. Men Ossian, han är ganska envis. Så han kan inte det där med att ta det lugnt. Och han har ett stort mål framför sig denna höst 1921. Ett halvår innan har han varit med och skrivit på de här första dokumenten som går ut på att man ska bilda samfundet Folkhälsan. Och den bild som speciellt finns på hans näthinna den här hösten är att hans avlidne bror Wilhelm, som bor här i Österbotten, han har avlidit och hans släktingar beslutar att donera en stor summa pengar till Florinska kommissionen, som det hette. Och Ossian tycker att det är en hederssak för honom att förvalta de där pengarna på bästa tänkbara sätt. Den här donationen som kommer från Wilhelm Schoman här i Österbotten, det är inte den första donationen som kommer för folkhälsans främjande i svensk Finland. Redan 1911 hade en dam som hette Jenny Florin donerat en summa pengar, som det hette då, för läkarevetenskapens främjande. Och de pengarna så donerade hon till Svenska litteratursällskapet. Och det säger sig ju självt, inte sant, att om man donerar pengar för läkarevetenskapens främjande, inte ska man ge det till ett litteratursällskap då, eller hur? Vad är det man gör i ett litteratursällskap? Vad sysslar man med där? Böcker kanske. Och därför grundar man en speciell kommission
som hette den florinska kommissionen, och där blev Ossian Schauman då ordförande. Men hörni, nu ska vi ta det här från början. Och jag hade egentligen tänkt, när jag visste att jag hade många ungdomar med idag, att jag berättar en liten saga. En sann saga, en berättelse om denna man, Ossian Schauman, som då står bakom hela den rörelse som heter Folkhälsan och som kommer att få återverkningar för många, många generationer framöver. Hur börjar sagor? Hur börjar era sagor? Just det, det var en gång. Det var en gång för länge, länge sedan. Här i Jakobstad, närmare bestämt den 30 mars 1862. Det är hemskt länge sedan. Vem är snabb att räkna? Hur många år är det sedan dess? 1862 och 2002, det blir 140 år, inte sant? Då föddes en liten pojke, här som sagt då här i det där i Jakobstad, och han får namnet Ossian. Den här våren är lite annorlunda. Man börjar vänta i de frusna kalla stugorna på att solen ska börja värma och tina upp de stora snödrivorna. Man väntar på tussilago och man väntar på att videbuskarna ska börja grönska och blomma i dikeskanterna. Men den här våren är hemskt annorlunda. Det vill aldrig bli varmt. Och ännu till midsommar så ligger faktiskt isarna tunga ännu i vikarna. Och som det är på den här tiden så arbetar nästan 70% av alla människor. Det är ganska mycket med jordbruk. Säger jag alla är, så är det bara det här lilla hörnet här som inte arbetar med jordbruk. Och då ska ni veta att om man får frön och sed i jorden så sent och ingenting kan skördas, då är det bäddat för nödår. Och det var precis vad det blev detta Ossian Schaumans första år. Där den här nöden driver människor ut på de blöta, tråkiga vägarna för att de ska helt enkelt skaffa sig mat genom att tigga ihop den. Så det var en tragedi för hela landet. Sen visade det sig att under detta årtionde då, 1860, så kom det fler nödor som gjorde att det faktiskt var kärvt i vårt land. Men här i det här Schaumanska hemmet så behövde man ändå inte riktigt gå ut på gatorna. Pappa var det där apotekare, och det där han kunde ännu försörja sin ganska stora familj. När Ossian föds så fanns det 6 barn i familjen. Egentligen borde de ha varit 8, men 2 barn hade då redan dött. Ossian skulle få ytterligare 5 syskon, så i det Schaumanska hemmet så fanns det totalt 13 barn. Ossian var, trots att det nu var kallt och knepigt de här åren och han var en liten klen pojke, så växte han i alla fall upp och tydde sig mycket till sin mamma, för han var ganska blyg sägs det, och så vidare. Men han var mycket intresserad av växter. Och det kom också att bli ett av hans stora, stora intressen framöver, trädgårdar och växter. Nu hade ju Ossian då sett som liten, liten pojke hur knepigt det var när man inte hade mat och när man inte hade någonting att ty sig till när det var fattigt. Så han bestämde sig för att han på något sätt ska hjälpa till. Han ville inte bli jordbrukare, men han ville bli läkare. Och han såg ju också det här att när det riktigt är nödor, så då hjälper det inte att vända sig till kejsaren för att få hjälp. Vet ni förresten att vi hade kejsare då på den tiden när, eller egentligen en tsar, men kejsare var han. Vet ni vad han hette som härskade här i Finland också då när Ossian var liten på 1800-talet? Vem var det? Började med historiekunskaperna här. Han hette... Ja, Anna-Lena. Nej. Han hette Alexander den andra och han var en reformvänlig man, men han kunde ingenting åt de här nödåren här i det där i Finland. Och knappt hade vi nytta heller av den nya valutan som vi då hade fått 2 år innan
Ossian föddes. Och det kallades Marco Penny. Och vad har vi nu då för valuta? Nå, tänker du alltid i euroren? Eller översätter du till Marco Penny för att riktigt veta vad det kostar? Ja, det gör jag åtminstone. Ossian bestämde sig för att bli läkare, men han odlade sitt intresse för växter och buskar, träd och trädgårdar. Och det intresset så ärvde han nog av sin pappa. Pappan var den som byggde det första orangeriet faktiskt här på de här breddgraderna. Och det var han som också anlade skolträdgården i Jakobstad. Så Ossian ärvde de här gröna fingrarna av sin pappa. Han gick ivrigt inför det här med att studera och titta på blommor och växter. Och det berättas att han ibland så till den grad gick upp i detta att han glömde både tid och rum. Och en gång när pappa Viktor ropade in Ossian, kom in och äta nu Ossian, så svarar Ossian bara, men snälla pappa, jag åt ju igår. Men vi vill ju ha mat alla dagar, inte sant? Men så här gjorde då Ossian. Han var mycket duktig också i skolan på matematik och på biologi. När han är 10 år så måste han då lämna sitt hem i Jakobstad och flytta till Vasa, där han då skrevs in i gymnasiet som 10-åring. Samma höst dör hans pappa och det här rubbar hela den trygga familjen i dess grundvalar. Men Ossian får bo med 2 äldre syskon i Vasa och han bor då hos en syster som då är assessorska där. Och där får han då tillbringa 20 år innan han blir student som 17-åring. Vi vet ganska lite om den här tiden, vad Ossian riktigt gjorde och vad han sysselsatte sig med. Men han blev som sagt ganska ung student och då lämnar han Österbotten och flyttar till Helsingfors. Och vad är det för stad då? Han anar väl var i Helsingfors. Så där många, var finns det där Helsingfors? Vet ni var det finns? Nå, var finns det? Nå, just det, söderut finns det, exakt. Och dit styr nu då Ossian kosan. Stöder ut antagligen med tåg till en del. Vi hade ju fått vår första tågsträckning 1862, samma år som Ossian föds faktiskt, mellan Tavastehus och Helsingfors. Men Ossian åkte nog antagligen riktigt bara häst och kärra och kanske han tog tåget sedan någon bit. Men han kommer då till Helsingfors som just då håller på att bli en stor stad. Man skulle bygga den vita staden. Det fanns en arkitekt som hette Engel som skapade en massa byggnader. Det som idag är Helsingfors domkyrka, den fanns redan på sin plats. Och titta ståtligt över det som är Helsingfors senatstorg idag. Vänder man nosen mot södra hamnen så hade redan universitetsbyggnaden kommit till. Där fanns senaten som det kallades då, som idag är regeringsbyggnaden. Och riktigt där borta i söder så kunde man också ana de kommande borgarkvarteren här i Helsingfors. Men ändå var det så att Helsingforsstaden lockade mycket människor, men den kunde inte svara på det de behov människor hade. Så det fanns också mycket slum och elände. Och jag brukar skoja när Helsingforsborna är riktigt köckiga på sig att det var den tiden när grisen var ett vanligare husdjur än hunden. Och så var det. Slasket slängde man ut på gatorna. Det florerade sjukdomar, drickenskap och så. Och det föranledde också Ossian att senare säga: vad ni än gör, flytta inte till staden. Så där har ni kanske ett gott råd ännu, jag vet inte. Ossian studerar då först humanistiska ämnen och så ger han sig då in på detta med medicin. Och ganska snart så får han också sina medicinska examina. Men det som händer riktigt så där i den finska historien är ju det att denna Alexander den andra, som jag sa, vet ni hur det gick för honom förresten? Är det någon som vet hur det gick för denna arma stackars Alexander? En stilig man var han, men han blev mördad. Kallt av revolutionister i Ryssland. Det var en grupp unga män och kvinnor som helt enkelt bakade en påsktårta. Och in i den tårtan så satte de en hemlagad bomb.
Och när Alexander då körde sin släde 1 mars faktiskt då 1881 så kreverar den här bomben och Alexander den andra skadas då livshotande och han dör en liten stund senare då i enorma stora smärtor. Och han efterträds då av en ny kejsare som heter, vad heter han då? Det här var Alexander den andra, vem kommer sen? Och Alexander den tredje, precis det. Och han var då en karl som verkligen inte gillar reformer. Och det betydde att också den här situationen i Finland blev annorlunda. Han såg ju hur det hade gått med sådana kejsare som ville ändra på systemet. De blev mördade. Så han satte hårt åt och ville också att Finland skulle inlemmas tydligare i det där ryska riket. Han ville att vi alla skulle bli ryssar mer eller mindre. Och inte tyckte vi ju här i Finland om det. Men det som lite höll Alexander den tredje, den här stora, nästan feta karen tillbaka, så var det att han var gift med en dansk prinsessa som hette Dagmar. Och hon var en stor finlandsvän och det var egentligen Alexander också. Det finns ännu en jaktstuga som ni någon gång ska besöka om ni ännu inte har gjort det i Langinkoski. En mycket vacker jaktstuga där han då vistades. Men Ossian, han går inför sina studier, han börjar öppna en privat klinik, han blir föreståndare för den propedeutiska kliniken, han får en professor och han börjar också forska. Och han forskar kring någonting som kallas perniciös eller perniciös anemi och binnikemask. Vad är det för mask? Har ni hört talas om en binnikemask? Benekemask hette det på den tiden, vad är det för mask? Har ni aldrig hört talas om en binnikemask? Det är en inälvsparasit och det där som människor också då kan få och det där och han ville då forska i sambandet mellan anemi och denna binnikemask. Vad den där forskningen riktigt gick sen ut på vad den ledde till så måste jag säga att jag just nu inte riktigt kommer ihåg. Men Ossian var ännu ogift och han var 33 år. Och då träffar han Betsy, hon i hatten. Och han såg ju att det var en stilig, långsmärt kvinna också utan hatt. Han såg att hon var mycket musikaliskt begåvad. Hon hade studerat klavierspel, som det hette i Sankt Petersburg. Och hon var mycket livlig, språksam och glad. Och han förälskade sig då i denna kvinna. Men Betsy, hon hade ju sett världen lite före Ossian också. Och som jag sa så var hon mycket intresserad av musik och i det sammanhanget så träffar hon en tonsättare, en av kanske våra främsta, Jean Sibelius heter han. Och Jean Sibelius hinner skriva faktiskt under denna korta förälskelse den emellan en vals som heter Alla Betsy. Och om ni får tag på en CD-skiva som nu senaste höst faktiskt spelades in med Folke Gräsbäck, och som handlar om Jean Sibelius ungdomsverk så ska ni finna att där finns denna Alla Betsy med. Och den här kan jag berätta en del stormiga passager. Men Jean Sibelius han gifte sig med Aino Järnefelt och Ossian och Betsy gifter sig 1895. Och det finns då ihop av ett gemensamt intresse och det är det som jag berättade om den tidigare. Ossian var ju så lidelsefullt intresserad av växter. Och det är också Betsy och tillsammans som alla prinsar och prinsessor i sagor så bygger de också ett litet slott åt sig. Det här slottet existerar ännu idag. Det finns vid Bodomsjö ute i Esbo som är det nu västerut och det från Helsingfors tror jag. Där finns denna villa som byggdes som parets sommarvilla. Det har 11 rum och flera hundra kvadrat och det var ingen vanlig sommarvilla. Och här anlade man en av landets första formträdgårdar. Och det är en sån trädgård, vet ni, där det finns raka gångar och klitta häckar och det är väldigt formfulländat allt det här. Och där lägger de ner mycket möda och kärlek på detta Dalby som faktiskt nu då är upprustat och i bruk taget igen. Jag kan berätta ännu innan jag slutar att
Ossian och Betsy hann se ännu ett kejsarskifte. För året efter det att Ossian och Betsy gifte sig, så gifte sig ett kejsarpar i Ryssland. Och vad hette vår sista kejsare? Och Rysslands sista kejsare, Anna-Lena, det vet du väl. Ja, han hette Nikolaj den andra, och det var som sagt då vår sista kejsare. Ossian dör i februari, den 6 februari 1922. Då hade han hunnit vara ordförande för folkhälsan knappt ett år. Men han visste att folkhälsan var i goda händer. Här i Österbotten hade han planterat ut syster Rakel, och han visste att hälsosysterverksamheten här såg väl ut. Han visste också att det var på gång det här med grundandet av lokala föreningar. Han var inte precis skonsam när han ringde upp sina vänner och bekanta och sa att nu ska du grunda en lokal förening. Det blev ofta så. Ossian, jag är tillbaka nu. Jag tog mig faktiskt en promenad dit till Storkyrkan. Vill du att jag kommer in med posten till dig nu? Och så vill jag överräcka till Elisabeth en del böcker, så att hon får kontrollera att det jag har berättat faktiskt är sant. Det här är en bok som skrevs då när vi fyllde 75. Det här är en bok som handlar mycket om Ossian, och den heter Av hela vårt hjärta. Och den här spelar ett gäng anställda in. Faktiskt, vi har sjungit in den, och det handlar om Davy och lite om folkhälsan. Tack ska du ha. Tack för att jag fick komma. Tack för att ni orkade lyssna. Tack, Margareta. Nu ska vi låta våra barn ställa upp sig i kören. Med sina lärares hjälp så får de börja ställa upp sig här så som vi hade övat. För att vi inte ska bli sysslolösa medan barnen ställer upp sig, så kan vi träna lite. Nu ska vi börja ditåt, alltså mot ert höger. Så sätter ni upp er högra hand och jag sätter min vänster. Och så knäpper ni två gånger med fingrarna. Och så tar vi den andra handen två gånger. Och så slår vi två gånger på knäna. Och sen klappar vi tre gånger i händerna. Och så gör vi det här rytmiskt och upprepar det hela tiden. Thank you.
vilken fin bukett, visst. Nu finns det en flicka här som heter Ellen. Och nu blir hon säkert riktigt förvånad, för det här hade hon inte väntat sig. Det är nämligen så att Ellen har födelsedag idag. Är det någon som har annan som har födelsedag idag? Här i salen. Men Ellen har födelsedag idag. Och jag tycker innan vi sjunger vår andra sång så ska vi sjunga Ja må hon leva för Ellen. Det är inte så ofta man råkar sin födelsedag när det är fest. Därför ville vi passa på. Nu ska vi sjunga en sång som heter Jag har ett hem.